Idag tänkte jag att vi kunde ta en titt på hur man redigerar YouTube-videon på en smartphone. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Lite kort om mig själv om det är första gången du är på min kanal. Jag gör YouTube-tutorials om hur man växer på YouTube och andra sociala medier. Jag jobbar som konsult, jag hjälper både små och stora företag med att utvecklas och jag har en bakgrund inom marknadsföring. Så, vi tar en titt. Jag tar fram en mobil så ska jag visa hur man gör. Så jag funderar lite grann hur jag ska göra det här på bästa sätt. Jag tror att det enda sättet jag kan göra det på är att dagens video handlar om hur du gör det här på en iPhone. Nästa video får jag ta upp hur man gör det på en Android-telefon. Så vi sätter igång. Jag aktiverar skärmläge så ni kan se hur min iPhone ser ut då. Så lite saker att tänka på här. Det är att man... Jag ska bara fixa till lite här så det blir lite snyggt. Så, nu tycker jag det blev hyfsat snyggt. Bara så att jag får plats med den här när jag sätter det i landskapsläge sen. Okej, så vad du gör är att du startar en app för videoredigering. Jag ska visa två exempel idag. Det första är mer vanligaste exemplet och det är iMovie. iMovie är någonting som Apple har utvecklat själva och det är faktiskt en väldigt bra app. Den är lite begränsad men den får jobbet gjort. Det går väldigt snabbt att redigera och jag ska visa nu hur man gör. Så vad jag har gjort är att jag har filmat en video precis som... handlar om varför man inte ska, så man ska sluta prenumerera på varandra. Och sen vad jag gör nu är att jag ska klistra in den här i iMovie och så ska vi redigera den. Så att vi skapar först ett projekt, vi väljer film och då gör vi så att jag klistrar in just den videon som jag gjort, jag vet att det är den. Och sen ska jag även klistra in ett intro och ett outro som jag har gjort och då har jag fört över det till den här smartphonen. Och så skapar vi film. Så, och så har den klistrat in alltihopa. Nu ska jag bara visa lite snabbt. Så jag har tre klipp här. Och jag vill först och främst lägga över introt till början av videon. Och sen så, jag börjar direkt att filma väldigt enkelt. Och som ni vet, jag kör alltid samma stil när jag gör redigeringar av mina videon. Jag berättar lite kort i början vad videon kommer handla om. Och så klipper jag. Så det är ungefär där. Och så kör jag bara dela upp. Sen får jag över introt däremellan. Och så nu när jag tar på play. Så ser jag att det blir en liten övergång till introt. Och så går den tillbaka till videon. Och här får jag trimma lite för det blev inte riktigt. Så, dela upp. Jag har gjort det här i så många år så att jag vet direkt när det blir bra eller dåligt. Man kan också välja olika övergångar. Jag brukar gilla att man inte har övergång så att det klipper över väldigt fort. Men man kan också ha till exempel en glidövergång. Så det ser ut så här. Vilket funkar här, jag behåller det. Och sen så mot slutet har jag då en övergång till ett outro. Vilket jag tycker är faktiskt väldigt bra att ha. För då kan du ha en slutskärm. Du kan lägga upp din senaste video och där YouTube rekommenderar. Jag har gjort en video om hur man lägger upp en slutskärm. Och du kan även ha en liten prenumerationsknapp här också. Nu när jag har redigerat allting på bästa sätt. Då kan jag även göra så att jag kan tweaka lite saker. Och det här jag menar att. Den här appen är väldigt begränsad. Mitt andra alternativ som jag ska visa efter att jag gjort den här redigeringen, den är mycket bättre på det. Men du kan välja ett par filter. Du kan få, jag skulle säga, det här är lite grann som Instagram-filter. Och vissa av dem är snygga, funkar för det mesta, även om jag tycker de är lite för intensiva. Men det finns tyvärr inget sätt i iMovie att korrigera dem, du vet, sänka eller höja. Det kan man på en bättre app som jag strax ska visa när jag är klar med det här. Du kan även lägga in bakgrundsmusik. Och då är det att man lägger in temamusik. Och så finns det olika teman som man kan välja. Så trycker man klar, då finns den här nere och så kommer den hela tiden vara i bakgrunden. Då är tipset då att du klickar på ljudfilen och sen på den här lilla volymgrejen så kan du dra ner volymen till, ja det beror på helt och hållet vad du har spelat in i början, men du vill i alla fall inte att den ska överrösta din egen röst.
Som i den här videon, som du hör i den här videon, så har jag också lite bakgrundsmusik. Men den gör inte så att du har svårt att uppfatta vad jag säger. Så det var allt. Och när du är klar med det här, då kör du bara på klar. Och sen så kör du bara på dela. Och så kör du bara på spara video. Och sen kan du välja i vilken upplösning den ska göras. Om du ska vara i 4K eller 1080p. Jag rekommenderar 1080p. Jag tycker 4K är överskattat. Oftast, du får den bästa bildkvaliteten. Men då är det bättre att du filmar i 4K. Men sen när du exporterar och laddar upp till YouTube, skala ner det till 1080p. Då får du åtminstone den skarpaste bilden du bara kan få på din smartphone. Och det var allt. Du exporterar videofilen och när det här är klart så är videon klar. Men vi ska inte vänta på det här. Jag ska stänga ner den här. För att jag ska visa ett bättre alternativ. En mycket bättre app som faktiskt där du har mycket mer kontroll. Den är gratis och den heter Videolip. Det finns en kostnadsvariant av den. Men jag rekommenderar Videolip gratis version. Du kan göra väldigt mycket på den här appen. Det är en av mina, definitivt min favoritapp för videoredigering. Och då har jag även testat LumaFusion som är ett mycket dyrare alternativ. Jag tror det kostar runt 300 kronor eller någonting sånt. Så jag ska visa hur man gör. Du trycker bara på plusset. Och du väljer bara vilka filer du ska köra på. Så vad jag först vill göra är att jag ska bara hitta mitt intro, outro. Och så den videofilen. Och det ser ju väldigt likt ut det vi hade tidigare. Jag ska bara flytta om lite grann. Så. Och så ska vi som sagt göra vår lilla klippning här. Och den här, jag kommer så att säga, den här versionen, den här videolip-redigeringen, det är den jag kommer ladda upp, inte iMovie, för den stoppade jag innan så jag kunde göra någonting. Jag gör det för att jag har mycket mer kontroll på den här videon och jag gillar det, så det är därför jag vill ha kvar den här. Så vad jag gör är bara att jag ska dela upp den här. Split. Och så ska jag bara splitta igen. Och så tar jag bara bort den här mittendelen. Och här flyttar jag över introt. Så nu kommer introt. Och sen går den över till videon i sig. Och nu ska jag bara göra en justering som jag tycker är jätteviktigt. Ett tips. Det är att du går in på ljudet. Och så kör du equalizer. Och så väljer du akustisk. Och det blir jättebra. Ljudkvalitet är väldigt tydlig. Och det blir lite bas i också. Så jag väljer alltid akustik. Det blir fruktansvärt bra ljud. Sen kan vi fixa till bildkvaliteten lite grann. Jag ska bara hitta en bra ruta som representerar bilden på ett bra sätt. Det där duger väl. Och så väljer du filter. Och här kan du använda olika filter. Och det finns bra mycket fler filter. De är bra mycket snyggare också. Men det är faktiskt inte det som intresserar mig så mycket. Det som intresserar mig mest är att jag kan välja styrkan på den. Så att det behöver inte vara så pass intensiv. Jag kanske gillar den här, men jag vill inte att det ska se så orange ut. Kanske bara lite grann. Vilket fortfarande är bättre än ingenting. Och sen kan jag göra det även på den här. Sätta ett actionfilter där också. Så. Och nu börjar jag känna mig nöjd. Men vi har glömt en sak. Och det är musik. Och det jag gillar med Videolip är att du får lite ljudeffekter du kan lägga in. Och du kan även importera musik. Och då har jag faktiskt redan importerat musik i iTunes. Så att jag behöver bara välja på mina album. Och som sagt, jag har gjort jättemycket låtar. Jag har även 10 låtar som jag har laddat upp gratis. Det finns en video som jag har gjort. Jag tror du kan gå in i spellistan, verktyg och sånt. Där har jag den videon där du hittar en länk till gratis låtar som jag har gjort. Så du tar det bara den här och så väljer vi... Jag har gjort en sån här mixfil där jag bara lägger in... Jag ska bara hitta den. Nackdelen med att ha för mycket musik. Vad jag har gjort är att jag har mixat ihop en massa låtar. Så att det ska bli enklare för mig att göra det här. Nu verkar jag inte riktigt hitta den. Ska jag se. Det är väldigt lång. Spänt sig jättestor roll för den här är inte så speciellt lång den här själva videon. Så jag behöver inte ha det. Men jag har i alla fall en sån här 20 minuters lång
musikmix där den blandar ihop alla mina låtar. Och det är den jag kör just nu, som ni hör just nu. Men vi gör så här, jag ska bara, innan jag väljer någonting så ska jag bara visa också att man kan även lägga till ljudeffekter. Och kan man lägga till olika ljudeffekter från som man kan använda under redigeringen. Så det är väldigt bra. Jag kan inte fatta att den här är gratis, den här appen. Att det finns en gratis version. Sen när du börjar lägga på lite fler effekter, då börjar du se att aha, okej, de vill att jag ska verkligen köpa den här. Jag lägger på ett ljudspår här. Och sen så, som jag sa förut, så måste sänka volymen rätt ordentligt så inte den överröstar min röst. Min röst är viktigare än musikstycket i sig. Och sen ska vi bara se att den inte, att den tar slut i rätt tid. Så, där någonstans. Kör vi split. Och så tar vi den andra filen och tar bort den. Boom. Och nu är min videoredigering klar. Jag är nöjd med den här. Trots att jag egentligen inte kollat finjusterat och sånt, men det här är väldigt quick and dirty, men jag har gjort det här så många gånger att man får en känsla för det här, och så här snabbt går det att redigera på en smartphone. Och det finns liknande program på Android-telefoner. Bästa jag kan komma på och rekommendera det är Cyberlink Power Director. Jag rekommenderar verkligen att man köper den också och inte kör på den gratisversionen där man får den här fula vattenstämpeln, för då gör du bara reklam för ett företag utan att få betalt för det, så det är inte värt det. Det är en investering helt enkelt. Okej, och nu när jag är klar så kör jag en exportering och jag väljer 1080p 30fps och så spara till camera roll. Jag ska avsluta den här videon med att även ladda upp den här till YouTube så att ni ser hur det faktiskt fungerar, men då får vi dröja en liten några minuter medan det här är klart. Jag kan också säga att som sagt, på iPhone så rekommenderar jag Videoleap och mer än vad jag rekommenderar iMovie och LumaFusion, för att du har helt enkelt allting du behöver för att göra en lyckad redigering. Och folk fokuserar jättemycket på klippa väldigt mycket. De har en massa klipp och sådär, för de jämför sig med stora YouTubers. Och det är helt okej. Okay. Problemet bara att du kan inte klippa ihop en lika snygg video som MKBHD om du bara har gjort 2-3 videon. Den här killen har gjort över 1000 videon. Okej, okay, han vet vad han håller på med. Han har folk som jobbar åt honom. Och han sitter framförallt i ett dataprogram. Och han har en väldigt bra uppfattning om hur han vill ha det. Samma sak som du såg hur snabbt jag redigerade. Jag bara såg utan att knappt ens kolla igenom, för att jag har så pass bra koll på det jag håller på med. Så problemet är att när du försöker redigera dina videon, du försöker komma upp till en viss standard, en viss nivå som inte du är på än. Och det gör att du slösar oerhört mycket tid på den här processen, det vill säga redigerar videon och sånt, när du egentligen borde satsa på att göra bra innehåll. Fokusera inte så mycket på klippning och redigering, ljud, musik, intro, sådana saker. Fokusera på att göra bra innehåll, bra content, saker som folk har nytta av. Saker som kan hjälpa människor, som kan inspirera dem, som kan ge dem underhållning. Och jag tror inte redigeringen gör så mycket. Ni kan använda det för att trimma, men släpp det där. Lägg inte ner allt för mycket tid på videon, för då kommer ni bara inte orka. Det är inte så roligt att redigera. Det är kul kanske i början för vissa människor, men de flesta tröttnar efter ett tag. Man kommer upp till en viss nivå då man tröttnar på effekten man får på en snygg klippning. Innehållet betyder så pass mycket mer. Okej. Okay. Då är vi klara med videon. Då ska jag bara starta min YouTube-app och så ska jag ladda upp. Och här är ett trick. Om du inte vet, om du har gjort någonting i 4K och vill ladda upp i 4K, så är det väldigt viktigt att du gör en viss inställning här. Och då gör du så att du går in på inställningar. Okej, okay, och du går in på, nu är den här i 1080p så det stör inte mig. Men du kan även ställa in på hur hög bildkvalitet det ska vara. Jag ska bara se här, har de tagit bort den funktionen? Nej, här. Uppladdningskvalitet. Här, när du laddar ner appen så är den oftast inställd på 1080p. Gå in här och ändra till högsta kvalitet, då kan du ladda upp till 4K. Då finns det ingen begränsning, då kan du ladda upp 4K i 60fps om du har en nyare smartphone. Okej, okay, då laddar vi upp den här. Och då har vi den här filen. Och här kan du till och med göra lite sista stund redigering. Så det kan vara ett bra tips om du bara gör någonting quick and dirty. Du bara filmar dig själv, pratar, du har inte tid att redigera. Då kan du faktiskt lägga in musik från YouTube.
De har så att man kan lägga till egna musikspår. Och de har en massa att välja på. Vissa av de här låtarna är faktiskt väldigt bra. Så jag rekommenderar att ni testar det här alternativet. Så ni bara spelar in när ni pratar och sen lägger ni på musiken samtidigt som ni laddar upp. Ni kan även lägga på färgfilterteman och sånt. Och ni kan även klippa i sista stund. Det är helt fenomenalt. Alltså att det går att göra det här i YouTube-appen tycker jag är helt fantastiskt. Men om du inte ska göra någonting så kör du bara på nästa. Du skriver in titeln. Varför ni måste sluta prenumerera på varandra. Känns som jag kommer göra den här videon om och om igen tills budskapet når fram. Bla, bla, bla. Jag gör det här på datorn sen, det blir mycket enklare att fixa beskrivningen. Offentligt? Nej, jag kör på privat. Man kan som sagt, jag schemalägger ju alla mina videon och jag hade kunnat köra intressant nog, man kan inte schemalägga här. Så att jag sätter faktiskt på privat läge och så fixar det sen på datorn. Och sen så kör jag bara ladda upp. Och just nu laddas videon upp till YouTube från min smartphone. Vilket är helt fantastiskt att du kan göra det från en smartphone. Tänk nu, jag har filmat en video på den här lilla maskinen här nu. Jag har redigerat den och just nu håller jag på att ladda upp den på en plattform som kan nås av miljarder människor. Det är för mig helt ogripbart när jag tänker på att sådana här möjligheter fanns definitivt inte när jag var yngre. Så att jag tycker det är en jättehäftig grej och jag tycker du ska verkligen ta till dig det här och förstå makten som du har i din smartphone. Möjligheterna du kan göra, det har inte alltid funnits. Det är först nu du kan göra sådana här saker. Så utnyttja det väl, kör på det. Och det var allt jag hade för idag. Om du har några frågor eller funderingar, glöm inte att kommentera här nedan så återkommer jag så fort jag kan. Jag svarar på precis alla kommentarer jag får. Jag älskar att få era kommentarer så bara kommentera hur mycket ni vill så återkommer jag. Passa på att önska er en trevlig fortsatt dag och så ses vi i nästa video. Thank you.